Hej allihopa, det är Linda. Välkomna till en ny video. Idag så tänker jag att jag ska blanda in lite mode i den här videon. För att det är otroligt många som är intresserade av vad jag har på mig, min stil och hur jag tänker när jag blandar makeup och kläder. Så det är precis det jag tänker göra idag. Jag tänker visa en outfit och sen så kommer jag att göra en makeup som passar till den outfiten. Så att det jag har gjort är att jag har beställt hem lite kläder från Best Secret, eller egentligen en outfit från Best Secret som jag ska matcha min makeup till. Och vet ni inte vad Best Secret är, så är det, jag skulle kalla det för ett hemligt modeparadis för endast inbjudna. Och jag har en länk i min beskrivning där jag exklusivt bjuder in er till att också bli medlemmar, och på Best Secret så får du alltid 20-80% rabatt. Jag kommer att göra en liten unboxing video. Jag kommer visa er vad det är jag har klickat hem. Och sen så kommer jag att göra en makeup tutorial där jag berättar lite hur jag tänker när jag matchar mina outfits. Och sen så kommer jag ta på mig alla kläderna och sen så kommer jag göra som en liten catwalk eller något. Och visa hur allting ser ut tillsammans. Jag hoppas att ni tycker det här ska bli roligt. Jag tror att, kolla ett hål. Och ni får jättegärna berätta vad ni tycker, för att jag vill verkligen göra fler sådana här videos eftersom jag gillar ju matcha grejer. Jag tycker ju att kläder är kul, så att jag kör igång med unboxing på den här då. Gud vad kul. Nu ska vi se. Det som jag har tänkt på nu, alltså jag vill ju ha en lite edgy, vårig look som ändå funkar nu när det är lite kallare och att man sen kan ta på sig typ en jacka. Så att jag har beställt en röd lackkjol som jag tycker är asball från Calvin Klein. Och kjolen hade jag tänkt att matcha med en svart tight polotröja. Bara väldigt simpel, för att när jag har bara ben så gillar jag att ha polo. Och sen till det så tänker jag beställde en basker, för jag har ju alltid hatt eller någonting, så jag beställde en basker som jag kan ha på huvudet om jag känner mig naken. Jag beställde även ett halsband som är väldigt liksom stort och tjockt som jag tänker att jag ska ha ovanpå polon. En väska. Väldigt, väldigt fin i sammet. Och sen sist men inte minst en randig blazer. Den här tänker jag att den här kan man dra på över när det blir lite kallt på kvällen. Eller ja, nu också även lite kallt på dagen eftersom det bara är maj. Men den här tycker jag är skitsnygg. Lite oversized, ganska lång. Och den kan jag tycka var snygg att bara hänga på axlarna över hela outfiten sen. Kom på en grej. Polo är för jävligt att ta på när man har smink. Så att jag kommer faktiskt ta på mig polo nu på en gång. Och sen kommer jag ta på mig det andra lite senare. Ni får jättegärna berätta i kommentarerna hur ni skulle styla den här outfiten med hår och smink. Så ska jag klä på mig polotröjan och sen så kommer jag att köra igång med makeupen. Jag måste säga att den här var super stretchig. Alltså jag tror inte det hade varit något problem om jag hade haft makeup på mig först heller. För den var verkligen super, alltså kolla. Den är jättestretchig. Den är alltså jättestretchig. Vad skön den här var. Jag älskar ju polotröjor för jag tycker man får så snygga axlar i polotröjor. Jag brukar alltid ta på mig en outfit innan jag gör själva sminkningen. För att jag vill ha lite känslan på hur det ska se ut i slutändan. För att det kan vara så, ibland ni vet så känner man bara inte för att ha på sig någonting. Man känner dagen innan kanske att men det här känns skitbra. Och så sminkar man sig och så tar man på sig kläderna och så känns det liksom inte bra för att man har en dålig dag eller det är bara någonting som inte känns bra med den outfiten. Så då brukar jag alltid ta på mig outfiten först. Så alltså typ så här när vi ska iväg på fester och sånt så kan det vara så att jag tar på mig min outfit 4 timmar innan bara för att jag vill ha en feeling på hur jag ska sminka mig sen. Till den här looken så tänker jag mig ändå så här, för den kommer synas ganska mycket. Det är rött och det är randigt och det är sammet, många olika material.
så tänker jag ändå att jag ska göra en ganska enkel klassisk eyeliner look med lite ögonskugga i creasen och fokusera på på ögonlocket, inte så mycket under ögonen. Så jag börjar med att lägga en primer. Och berätta gärna också hur ni gör när ni matchar makeup och kläder. Börjar ni med makeupen och sen så går vi med kläder efter det, eller börjar ni med kläder och sen gör makeupen efter det? Så är samma sak nu. Och sen så kommer jag att använda, jag ska faktiskt testa Natasha Denonas nya Biba-palett, tänkte jag. Den här paletten. Som är en palett med en herrans massa neutrala nyanser i både varmt och kallt. Så att det är lite guldiga skuggor där, lite mer röda toner där och kalla toner på undre raden. Så jag tänker då, första skuggan jag lägger kommer vara den som heter Freckle. Den där, som jag kommer lägga i globlinjen. Jag tänker att jag vill ha en ganska ljus skuggning ändå. Och sen så i och med att detaljerna på outfiten jag kommer ha idag är guld. Väskan är ju guld, sen så det är inte så mycket, ja, halsbandet är också guld såklart. Så att då kommer jag att köra även guld på ögonen. För jag tycker faktiskt att jag har ingenting emot att matcha guld och silver. Men just när det gäller smink så vill jag gärna att det ska gå i samma ton som själva accessoarerna och så vidare. Sen så tar jag färgen som heter Shine. Duttar faktiskt på det med fingret. För ibland så är det så att även om jag håller på med smink, så ibland så vill jag ändå att kläderna ska ha övertaget och inte sminket. Jag kommer använda Tusk. Jag ska lägga en eyeliner och då kommer jag att använda Suva Beautys Hydra Liner i Grease. Outfiten är ju röd, den är randig, den innehåller vinrött. Och då brukar jag försöka plocka upp någon av de här elementen i min makeup. Till exempel kjolen är glansig, då kanske jag ska ha glansiga läppar. Eller om, glansigt rött, röda glansiga läppar till exempel. Jag tycker det är snyggt att ta upp någonting ur kläderna i makeupen. Eyelinern är färdig, så då tänker jag att jag går direkt på mascara. Jag kommer lägga lösögonfransar så jag ska inte böja mina fransar. Jag ska göra en liten fransmarkering också, tänker jag. De här fransarna heter Terrific 3D, kommer från Swede Lashes. Tror att jag kommer köra en ganska neutral läpp. Ett läppstift som heter Reveal Me från Motives Cosmetics. Det här är egentligen alldeles för gammalt, men jag vill inte slänga det. Nej men gud, det här blir inte alls bra. Nej, jag vill ha något mörkare. Gud, ibland känns det bara fel. Det där kändes jättefel. Frågan om man ska köra den här då. Den här är från Milani, heter Velvet Velouté. Ett matte satin liquid, inte liquid lipstick, men lip cream är det. Det här var nog mer någonting som det jag hade tänkt mig, tror jag. Och sen kommer jag också lägga lite rouge och contour från Infinity-paletten. Lite puder också. Kör Linda Hallberg Cosmetics Infinity Filter Light. Ska bara swosha över det lite med en borste på ställen där jag brukar bli glansig. Nu är det dags för kläder. Jag tänker att jag kan ta på mig mössan när jag ändå är här, men sen så kommer jag att byta ställe, för jag tror jag kommer gå ner på nedervåningen. Det är lite mer plats där än vad det är här, så att då kommer jag gå ner där och byta om, och sen så kommer ni få se hela outfiten i sin helhet. Det stod ju typ mitt namn på den här kjolen när jag såg den, så att det här var egentligen vad jag utgick ifrån när jag skulle välja min outfit. Man kan ha den lite högre upp, man kan ha den lite längre ner, men jag kommer välja att ha den här kjolen lite högre upp. Sen så har vi då halsbandet, en väska i sammet som jag tycker ändå är fint till. Alltså jag tycker rött och vinrött funkar jättebra tillsammans. Jag tycker det här är en schysst klassisk men ändå lite edgy look. Och sen i alla fall så kommer vi till den här blazern.
som jag kan tycka blir jäkligt snygg att bara ha hängandes över axlarna så här när det blir lite kallt. Och jag tycker den passar så himla snyggt till de andra färgerna. Den här är inte helt svart utan den är lite blåakt, alltså lite väldigt mörkt marinblå och har ett väldigt fint glansigt tygmaterial. Men jag tycker det här är väldigt snyggt och ger en väldigt cool edgy look. Jag älskar den här outfiten. Jag ska höja kameran lite så ni även ser min mössa. Som jag sa innan, vill ni också bli medlemmar på Best Secret så har jag en länk nere i beskrivningen där jag bjuder in er till att bli exklusiva medlemmar. Jag känner mig verkligen skitsnygg i det här. Vi syns igen där uppe där jag kommer att avsluta videon. Det var faktiskt allting för den här videon. Jag hoppas att ni tycker att det här har varit kul att titta på. Att det var kul att jag gjorde någonting annorlunda där jag faktiskt mixar in lite kläder också. Och vill ni se mer av den här typen av videos så får ni jättegärna kommentera i kommentarsfältet och glöm inte att tumma upp videon och att prenumerera på min kanal. Så syns vi igen förhoppningsvis nästa vecka och då kanske på engelska. Så vi ses och hörs, ha det så bra så länge, hej då!